Det här är en fransk komedi och det låter kanske inte så väldigt kul, men även fransmän kan vara väldigt roliga. Det är egentligen ett familjedrama som är väldigt hemskt med svek och skam och allt möjligt. Man kan säga det är en sån här lång dags färd mot natt fast i humor. Nathalie! Huvudpersonen Michel är en extremt egoistisk och egocentrisk person som egentligen den här dagen när pjäsen utspelar sig bara vill göra en sak, nämligen lyssna på en gammal jazzskiva som han har hittat, som han har sökt i många år, och äntligen har han hittat den. Och nu går han hem och han ska bara sitta en timme i lugn och ro och lyssna på den här skivan. Och då kommer hans fru in och säger: Michel, vi måste prata. Och sen börjar helvetet för honom, kan man säga. En jättebra förutsättning för humor. Någon vill någonting, någon annan säger det får du inte. Då börjar det bli roligt. Alltså skådespelarna är egentligen ganska normala och normalt klädda. Så finns det då ett undantag och det är sonen Sebastian, eller som han gärna vill kallas, fucking rat. Som är någon sorts gotpunkmusiker. Och han ser väl ut precis exakt så som hans föräldrar vill att han inte ska se ut. Så där har vi ju en liten konflikt också. Vad är det för rövknullare som har låst den där jävla skitdörren? Tjena grabben! Man kan säga så här, att repetera komedi och humor i pandemitider är alldeles utmärkt så länge alla skådespelare är friska, vilket de har varit. Och det känner vi ju här när vi håller på, vi skrattar ju jättemycket. Det är jättegod stämning här och jag har ju aldrig jobbat på Spira tidigare. Jag tycker det har varit väldigt kul. N-G-R-A-T! Vad blir fucking rätt!